Hilsa med hej eller säga god dag. Det går bra, det går bra, det går bra. Men i orosfylld tid, låt oss hälsa med frid, för det är något som alla vill ha. Och le, inte någon kan se att i hjärtat är oro och strid. Du vet ej vad det är som dig plågar och tär, men jag vet, du behöver Guds frid.